Jag har förlorat en man förut. Jag vill inte göra det igen. Har du verkligen ingen aning om vem det är som kan ha gjort det? Jag oroar mig för att du engagerar dig för mycket i Rosmarie. Det är 2 år sedan Kristi dog. Det är fan, jag kan hantera det här. Ingen har hört någonting från Maria sedan hon åkte hem i natt.